God morgon hörni. Ja, shit. Nu filmar jag. Så. Nej. Ja, skitsamma. Vi gör så här. God morgon hörni. Tanken var här att jag skulle gjort en prova live. Men tror eller ej, det är så jäkla dåligt internet här var så här. Så att det går inte. Så då får det väl bli en film av det här istället, tänker jag. Vi är ju på en jättevattenläcka. Vi har varit här undrar om jag gjorde en film från det här. Nej, det gjorde jag nog inte. Men för typ ett år sedan. Det här var typ jobb nummer 5 eller något sånt där som jag och Emil gjorde tillsammans. Nu har vi ju inte Emil här. Han har lite ledigt. Men nu är det ju alltså en läcka här på samma ledning igen. Och det är väldigt, men jag kommer ihåg när vi grävde det här sist. Det var inte något dåligt. Men det var ju väldigt stenigt. Och så är det en väldigt skör ledning här nere. Ganska grov skör ledning. Men vi får väl se. Har vi nu lyckats laga den här en gång så borde vi kunna laga den 2 gånger. Så ni får väl hänga med. Jag har inte så mycket att säga känner jag. Så det får väl bara bli en sån här chill motion. Häng med. Och grävmaskin. Och grävmaskinfilm. Det dåliga här är ju att det har ju spolat ut i backen. Alltså i marken. Leran, vatten, äckel. Så det är ju väldigt, väldigt, väldigt mjukt. Alltså det har ju blivit så vattensjukt allt det här så. Man vet som inte vart man ska ta vägen. Och så är det ju, i och med att det då är så mjukt så jag vet inte om ni ser det. Jag tror inte man uppfattar det riktigt i kameran. Men eventuellt går jag väl ut och så får ni se. Men det är ju som att varje skoptag jag drar, då drar jag ju som ner mig själv i den här skiten. Också. Så jag kommer ju behöva flytta på mig eftersom. Ni får vara med. Ni kommer fatta vad jag menar. Viktor. Jag tror så här att vi kan nog rulla bort lite mer av det där staketet från Vish. För jag kommer nog behöva gå dit och så öppna upp en liten kant så att vi får bort det här vattnet medan vi gräver. En sån här gång är det ju, jag var ju inte rädd på det, jag var väl lite nonchalant eller vad man ska säga, men jag larvade ut här, vart jag lägger upp massorna, där var ju egentligen, men ta till den där stolpen så blir det nog bra. Jag var ju lite nonchalant. Man ska ha respekt för såna här grejer, speciellt nu har vi ju fördel att vi har den här kanalen här nere och använder oss som hjälpmedel. Ser ni den ens? Men nackdelen med det är att det är en ganska brant slänt. Och när det blir så här vattensjukt här i ytan. Så jag larvade ju egentligen bara ut där och så sjönk det. Det sjönk alltså. Och det som hade kunnat vara jättedåligt om det hände, det är att i och med att massorna då är så instabila så kan de ha en tendens att kalva iväg. Alltså rasa. Åka fritt fall med grävmaskin. Och det hade ju varit jättedåligt. Men nu gick det ju bra, det var ju inga problem.
Men det var obehagligt, nog så obehagligt, för jag sjönk ganska bra. Vårt största problem här idag kommer ju vara vatten. Och det är ju det också så jävla tråkigt och det är så jävla typiskt. Hade ju såklart är det ju några här som är jättemån om sitt potatisland och allt vad det nu är det här. Och då kan ju såna här gånger kan ju inte det här hjälpas. Jag tänker att det här får bli en veckans mysfilm, tänker jag. Jag hoppas på att det går bra. Sen är det också Viktor själv. Han har ju blivit så jävla duktig så han kan ju gott vara själv. Men det underlättar ju att vara två. Absolut. Det jag tänker mig här också är ju att nu gör jag ju det här diket och så ska jag göra det lite djupare så att jag har plats och tid att gräva innan jag måste göra det här än djupare. Det är min tanke. Ni kommer fatta. Här var det ju så jäkla drygt för att det är ju såklart är det ju så typiskt att det blir just här och jag fattar ju alltså som nu när vi är på någons egentligen är vi på någons gård just nu och gör det här och det är ju inte riktigt rätt för det ska ju inte vara, de ska ju inte beblanda sig med våra ledningar. Men gammalt tillbaka så har det gjorts om och det har blivit eftersatt. Det är jättesvårt att förklara varför det blir så här. Men det summa summarum är ju att det är en tråkig situation. Det är inte så att vi tycker det är svinkul att komma hit och bara gräva upp deras potatisland eller vad man ska säga. Hade vi kunnat hade vi gärna undvikit det, men nu är det ju som det är. Det blir ju lite Bagdad, men som har i slutet av när allting är klart så är det ju då ska ju det här bli bättre än vad det har varit nu innan vi kom. Men det är ju inget kul just nu i stunden. Jag tror det är en stund kvar, Viktor. Ja, ni kan jag stå här tills de kommer, va? Det går inte att sopa, jag får ju hela kvarteret på mig så. Ja, absolut. Jag tänkte där nere vid omledningsstationen. Det är bara att valsa ute på, vad heter det, grusplan. Tänker du det som ligger på baksidan där, höger? Jajamän, jag ska prova. Dammar det för mycket så får det vara. Precis, om det vill så kan du ta regler där också och grava om du tycker att du anser det.
leverantör. Vad säger du, Viktor? Var det han sa? Ja, den är av. Japp. Fan vad mysiga massor. Ja, den är grävt av sedan länge. Nu tror jag börjar vara nära, Viktor. Jag vet inte om ni tänkte på det, men varför jag har valt att göra så här vars Viktor nu går är att jag vill ha en väg fri, för det här är ju ett hyfsat stort projekt, så jag kommer nog mest troligt behöva tanka någon gång, och jag tar mig inte ut. Den här vägen vars Öskor står med traktorn, och det är det som enda vägen in och ut för mig. Så den måste jag ju hålla fri till vilket pris som helst, för annars blir det jättedåligt. Det var jävligt fint att vi fick ner nivån lite grann, så då kanske vi klarar oss utan pumpen. Sen lär vi behöva frilägga beroende på hur stor skadan är, en bit.
måste få ner nivån lite mer. Göra någonting utan dig, det är bara sänk. Det är... Skulle ni fara till Saxvägen sen eller? Var det en sten efter? Jag tror du får köra flera gånger. Du rustar bara iväg direkt. Nu ska jag inte säga för mycket, men det går ändå rätt bra det här. Känner att vi har hyfsat läget under kontroll. Så blir ju, den här filmen blir ju kanske lite tråkig. Nu är det tråkig, ni får ju vara med när jag babblar på, men jag har inte så många ställen jag kan sätta kameran på och det här måste gå undan för att det är en ganska grov. Det här är ett ganska seriöst jobb, om jag nu ska vara helt ärlig så är det här väldigt seriöst. Och Viktor är ju som själv, han gör ju sitt bästa. Var han och irriterad husägaren. Tänkte när han var ute och tog bilder, men det hade man ju själv gjort. Jag tänkte när vi lägger igen det här sen så i alla fall här vars jag har ju försökt skona deras gräsmatta. Så då tänker jag att jag får gå an med sopen och se om jag får bort någonting. Ja, men du vet, det är ju inte idag. Den jag grävde av i slänten, det var ju fullt attackläge. Alltså den är gun. Jag vet, jag vågar inte gå nära för spricker muffen, då får vi gräva 6 meter till. Nej, alltså det är ju om du får ut röret ur muffen så är det ju bra att kanske använda den, tänker jag. Kan du ju tjonga in nya pipan där och så drar du en röding i andra änden bara. Jaha, okej, ja just det. Ja, nej, då måste vi bort med muffen. Bak i muffen och så röding. Ja, alltså för jag har någon minne av att det gick, avloppet gick lite ovanför. Och sen hade du tryckavloppet lite ytterligare ovanför. Ja, det är ju om du vill att jag tar bort lite grann så här, för du måste ju frilägga runt röret.
Viktor, vilka spakar ska jag dra i om jag vill gräva åt det här hållet? Ja. Det funkar, man var bara tvungen att ställa om den där differentialfaktorspärren i drivaxeln. Det är så kul med Viktor där. Nu när han är själv, Emil har ju ledigt som jag sa. Han är som på helspänn och det är ju jättebra, jättegulligt. Och sen är vi är ju ganska, vi har ett jävligt bra gäng faktiskt. Så man kan skoja och det är högt i tak och ja men sådär. Så allt ni hör, det är inte så allvarsamt som man kan kanske tro eller som det kan låta. Låt höra vad du har för fördelar. Nej, det var ett tag sedan vi fick göra såna här grejer. Ja, det kommer när Emil kommer tillbaka. Satan var djupt under vid den där jävla betongleden. Det kommer nog inte vara något problem att få ihop det där. Hörru, ser du inte att jag har flanellen på mig? Emil anförtror i den här. Jag ska ta och slänta av lite, du behöver inte göra några insatser än. Alltså du har så mycket synpunkter. Vem är som du? Alltså, snart får jag inte ens gräva. Då kommer du ta... Jag hade gjort så här och så bara kliver du in med stövlar och handskar på och bara tjosh. Nej, jag tycker det är kul. Ja. Kör med mig, jag är ju bara UE. I värsta fall får ni byta ut, men det är inte med det. Mitt i allt står det något Wilhelmina-företag här istället. Alltså det är ändå ganska fascinerande hur fort det går att få upp ett sånt här jäkla hål alltså. Ja, alltså min hjärna behöver koffein. Jag tar ett litet vågat drag här. Det tror jag med. Och så gör jag så här. Kan du skrapa, får du fram gässan på röret så jag vet vart jag är, vart jag ska. Är du med där Viktor, så tar jag på sidan om och sen går jag ner och så tar jag under. Bara. Jajamän, han tar mycket, men han spiller mycket på, speciellt på högersidan spiller det ganska mycket. Men vänta, jag kommer på. Ja, nu när
när jag kör runt. Så det kan man ju vara lite aktsam för att det kan ju hända. Så jag vill ju inte larva så onödigt nära kanten. För jag vet ju aldrig om det vill till att släppa, i och med att det är som bara någon sån här, det är ju lera allt det här vi gräver i, men man vet ju inte, vissa typer av lerslag, de håller i sig betydligt mycket bättre än andra. Och jag är ju inte så orolig för att jag själv skulle hamna nere i våran egna grop, men jag är mer orolig att om jag larvar här på kanten och så är Viktor där nere och inte hinner med att parera eller hoppa undan, om det skulle trycka lös en skärva. Alltså det är ju så lätt att det blir, jag vet inte vad man kallar det, sprickbildning i slänten. När det är så här, dels har det varit jätteblött och så är det ju lera, och blöt lera, det är ju inte stadigt. Det är som det var ju bara, var det något år sedan, då var ju det här jordskredet när det spolade bort, var det E6an den heter i södra Sverige. Och då var det ju för att man hade gjort en jordtipp med hårt fast material på någonting som är jättedåligt, som inte hade någon bärighet. Så till slut det var för mycket vikt och skjutsade ju det iväg. Det var som ett jordskred eller vad man säger. Och det kan ju, nu ska jag inte säga att det kan hända här, inte som att vi spolar bort E6, att det kommer inte hända, men det kan hända nog mycket för att det ska ske en allvarlig personolycka. Och jag vill inte ha det på mitt samvete. Alltså det är livrädd varje gång man byter skopa, det är därför jag snurrar den ett halvvarv till exempel. Alltid, för att det får inte hända att det ska lossna. Och så har vi ju, det finns ju, nu gör man ju inte det med handen på hjärtat, gör man inte det alltid. Men det finns ju en serie med egenkontroller som man ska göra varje dag. Så att det liksom är inga sprickor i redskapsfästet och sådana där saker. Nu brukar jag kolla det varje, alltså man går ju som, ja men när jag går till maskin på morgonen brukar jag ha, ska man säga, en liten överblick. Just för att minimera att det blir någonting. Nu är den här också ny så det ska ut vara någonting. Ja, det viktiga är bakom dig nu. Har du stäven full i vatten? Ja men du... Du vet att jag drar här så blir du av med lite. Ja men det där är ju ändå dräglig vattennivå va? Ska jag ta bort den där lilla udden bak i dig? Nej, bakom din rygg. Har du grus dit sen istället? Ja, det är ju så. Vi sparar ju, Viktor ljög ju inte. Han sa att vi skulle spara, men det lär ju bara bli några stycken som lär överleva. Och det har han ju rätt i. Vi har ju sparat några stycken.
är som en jävla krater där, men vi har ju mycket tjänat på att kunna leda ut vattnet någonstans i och med att det kommer så jävla mycket. Ska vi bara ta och grusa in det här och så är steg 2, 1 blir att kapa röret, 2 blir då att fälla in en ny bit och så grusar vi in det här. Sen är det ju lite återställning och grejer. Ja, men jag fick ju en fråga om det här är ett bra yrke, om det är någonting man kan rekommendera. Och det måste jag väl ändå säga att man kan. Jag har ju hållit på med det här i... Alltså jag har kört grävmaskin i typ 12 år. Och sen har man ju... Sen började jag ju som markare, kan man ju som säga. Och jag har ju kvar än och tycker fortfarande det är lika kul. Det är, någon gång, sen så är det ju med alla jobb att det är ju inte alla dagar är ju inte... Alla dagar är ju inte bra dagar. Och så får det ju vara. Men jag har aldrig känt att det är jobbigt att gå till jobbet och trivs överlag jäkligt bra. Och det är ju så jäkla fint. Man får ju se mycket, man får vara ute, man får vara ute men inne. Sen är det ju de här dagarna när det strulas och jävlas och gropar som inte är roliga och sådär. Men det är ju övergående, det är ju inte för alltid. Men alltså yrket i stort är jäkligt roligt. Alltså det är så himla kul. Och jag kan varmt rekommendera de som är sugen. Om det är någon som kollar på det som är sugen på att prova eller liksom vill byta bransch. Så tycker jag det här helt seriöst är jäkligt bra. Det är ett jäkligt bra jobb. Riktigt roligt jobb är det. Och man får lära sig mycket och man får se mycket och göra mycket. Och ingen grop är den andra lik och allt är bara... Ja, men jag tycker det är kul. Sen tror jag inte det är för alla. Jag tror man måste ha ett litet inre go, en liten inre driv, ork, kraft. Att man liksom tar lite, ska jag säga ta egna beslut, men ta rätt beslut. Och det är ju sånt som kommer med tiden såklart. Men det skulle jag säga är... Ja, men jag skulle fasen, om någon hade frågat mig så hade jag rekommenderat det här. Alltså om man gillar dessutom maskiner och liksom så, då är det ju klockrent. Det är som jag brukar säga att man växte aldrig ur sandlådan. Sandlådan var bara väldigt mycket större. Och lite så är det ju faktiskt. Fast det är väldigt allvarligt väldigt många gånger. Och sen är det ju också, det är ju som med vilken arbetsplats som helst. Att man vill ju ha bra kollegor runt sig. Har man det, då är man ju, då spelar det nog, jag tror inte det spelar så stor roll vad man gör. Om de man jobbar med är bra. Men nog om det. Jag vet inte om det finns så mycket mer att säga om det, just den saken. Sen har man ju hört att det är ju det att det är ju brist på maskinister. Alltså oavsett om det är framförallt grävmaskin, men egentligen alla i den här branschen är det brist. Alltså vi behöver bli fler. Och så är det jäkligt svårt att komma in. Och det är ju de här yrkesutbildningarna är ju skitbra. Men många gånger så tror jag, nu tar inte mig på orden på det här, men det är ju som med mycket allt annat att det ska drivas med vinst. Och då tror jag att fokuset blir väldigt mycket fel. Att man fokuserar mer på att få skicka ut folk skicka ut folk med en utbildning utan att de faktiskt har lärt sig egentligen någonting. Förstår ni vad jag menar om jag säger så? Och det blir inte riktigt rätt, för då kommer man ut i yrkeslivet och så kan man inte så mycket och har inte fått något hum om ungefär vad det är man ska pyssla med. Nu har ju den delen i branschen blivit bättre från beställarens håll, för problemet är att allting har ju ett pris och det ska ju gå visst fort och man ska leverera, och det är inte alltid så jäkla lätt när man är ny. Och det är inte så lätt att anställa en ny heller, med tanke på att man har en maskin som ska få betalt
Och så är kunden missnöjd för att kunden inte får ut det som är tanken att få ut av maskinen. Så det blir ett väldigt sådant moment 22. Så där tror jag det finns mycket förbättringspotential från utbildningshållet. För att få ut nya maskinister. Då ska man inte heller vara så fin i kanten som maskinist. Alltså när man får börja med kanske någonting som inte är top notch. Och liksom, man måste vara ödmjuk, för det är ju inte så att man börjar och så får man en Dodge Ram. Nu, det ser ju väldigt mycket ut så typ på Instagram att ja, men, unga grabbar framförallt kör omkring Silverado, Dodge, nya grejer. Men det är inte så det går till. Det kan vara så för vissa, typ om pappan äger företaget kan det vara så. Men det är inte så verkligheten ser ut. Jag vill inte att man ska, jag tycker inte att man ska haka upp sig liksom på vad man har för firmabilar och liksom det viktiga är ju, så brukar jag tänka, att det viktiga är att man har maskinen som är ens arbetsplats och arbetsverktyg och man sitter i minst 8 timmar om dagen, måndag till fredag. Att den är schysst, att det liksom är reko där. Sen är ju bilen bara, du ska ha med fett, oljor, bränsle, sådana grejer. Sen är det ju absolut är det roligt att åka till jobbet i en Dodge, men det är ju inte, jag tycker inte man ska ha det som ett rimligt krav när man söker ett jobb. Men nog om det, jag vet inte riktigt exakt, där går jag att dividera i all oändlighet såklart. Men är man ödmjuk och liksom bara vettig, så tror jag man passar jävligt bra in i det här. Det tror jag. Och sen är det faktiskt, det är fruktansvärt roligt. Det är ingen dag den andra lik och man blir som inte riktigt, jag hade nog haft svårt att vara på kontor. Ibland önskar jag att jag var, när det går jäkligt dåligt önskar jag att jag var det. Men jag hade nog haft svårt för det i längden, jag är inte sån som person. Men nu ska vi äta lunch och ska vi börja lägga igen det här. Vi syns sen. Men sådär hörni, nu var det lagat och klart. Har vi skyddsfyllt in det här nere och nu är det bara för mig, ja vi ska laga ett, Viktor håller på där och ska laga ett, vi tror inte det där är i bruk, men i och med att vi ändå har framme så är det lika att vi lagar det helt enkelt. Så det enda som återstår för mig är väldigt mycket återställning. Och det är väl vad det är. Det gick ju ändå bra det här, det gick ju väldigt fort. När jag väl började gräva. Och så är det så sjukt där hur marken blir stadigare så fort. Ni såg ju det där jättediket som jag har gjort. När man då leder ut vattnet och vattnet får någonstans enkelt att trycka utifrån, så torkar ju även omgivande mark väldigt fort. Så det här är väl egentligen det för den här filmen. Jag får passa på att tacka för att ni har kollat och glöm inte bort att gilla och prenumerera på kanalen, så fortsätter vi med den här showen. Det är ju jäkligt kul att ni är med oss och ja, jag säger ju nästan i varje film, men utan er hade inte jag filmat. Så kan man ju väldigt ödmjukt säga. Ja, det är riktigt skoj faktiskt. Riktigt skoj. Det var ju bara synd att jag inte fick till det här med live, men jag får ta det någonstans för att jag har bättre täckning. Det här är det jättedålig täckning. Jag känner även nu att det här varit en väldigt så här straight forward. Alltså, ska man kalla det här attacklagning av en vattenläcka? Det tror jag ju att man kan kalla det. Nej, men det var kul, skönt att det har gått bra och att folk har vatten och är nöjd och glada. Så nu ska jag bara ta och lägga igen det här och jag tänker att här någonstans avslutar vi filmen. Jag kanske gör någon liten timelapse på en stund till och någon lite bakgrundsmusik. Men jag skulle nog ändå säga att här är jag nöjd med filmen för nu. Så puss på er, vi syns i nästa.